Så, välkomna till HC's sommarträning. I år kommer vi köra ett lite annorlunda upplägg mot förra året. Vi kommer träna en gång varje dag. Alla övningar kommer göras i ett enda set. Och så kommer det vara 8 övningar som görs på tid. Förutom en övning som kommer göras på antal. Det kommer vi gå igenom i träningsvideorna. Här kommer övning nummer 1. Det är utfallssteg både framåt och bakåt. Det vi tänker på i den här övningen är att vi har stolta bröst och knäkontroll. Så att knän och fot pekar framåt när vi gör övningen. Nu ska jag visa. Jag backar bak lite för att börja framåt. Man kör 20 steg framåt. Och då kommer man här. Och när man har gjort 20 steg framåt, då gör man 20 likadana bakåt. Långa, fina. Knän och fötter pekar rakt fram. Så, det var övning nummer 1. Övning nummer 2. Det är helt vanliga sit-ups. Vi ser gärna att ni kör dem med vikt. Och vi gör hela rörelsen. Så här ser den ut. Och vikten här. Fötterna så. Gå bak. Nuddar vikten i bak. Och gå fram, nuddar. Fortsätter. Spänner magen hela vägen. Bromsen ner. Touch. Och upp igen. Kontrollerat. Och det gör vi alltså 1 minut och 15 sekunder. Och än en gång. Varför vi gör det på tid är för att utförande alltid slår antal. Det vet ni redan. Men nu vet ni ännu mer. Det var övning 2. Övning nummer 3. Knäböj med vikt fram på kroppen. Viktigt när man gör den här övningen, det är att man har vikten väldigt högt och vilar nästan hakan på den. Vänta, ska jag visa. Så här vill vi ha vikten. Och det är samma här. Knäkontroll, knän och fötter rakt fram. Går ner djupt, stannar och går upp igen. Samma här. Högt bröst. Stolta. Övningen görs 1 minut och 15 sekunder. Det var övning nummer 3. Övning nummer 4 är rodd med vikt. Och viktigt när man gör den här övningen är att man spänner bålen. Vi kommer dra vikten nerifrån och upp, ända upp till bröstet och släppa ner till helt raka armar. Och vi spänner mage, rygg, står med lätt böjda ben och blicken är snett framåt. Jag ska visa. Så här ser den ut framifrån. Och från sidan. Håll gärna kvar vikten vid bröstet om ni orkar. Och denna görs också då som vi sa, 1 minut och 15 sekunder. Övning nummer 4 var det. Övning nummer 5. Det är utfall åt sidan. Den utförs så här. Man ställer sig, knäna kan man tänka att de är i axelbredd. Fötterna lite lätt pekande utåt. Man har en vikt fram på kroppen. Stolt bröst som alltid. Och så går man ner på det benet och upp på det benet. Och sen ner på det benet och upp på det benet. Det ska sträcka i ljumskarna men inte göra ont. Vänta, ska jag visa mig vikten. Då håller vi vikten här. Går vi ner. Samma här, håller vikten högt. Upp. Ner. Upp. Knäna går rakt ut över foten, precis som alltid. Och den här övningen görs också då, 1 minut, 15 sekunder. Övning nummer 5. Övning nummer 6, klassiken, armhävningarna. Men, det som är viktigt att tänka på med en armhävning, det är att vi hela tiden spänner bålen så att vi inte sjunker ner som en ostbåge.
Plus att vi har händerna lite bredare än axlarna. Vi går ner, touchar bröstet i marken och sen ut till fulla raka armar. Jag ska visa. Först framifrån. Så. Blicken neråt. Touchar. Och upp. Och upp. Vi tittar från sidan. Ner. Upp. Ner. Upp. Om man inte orkar en minut och 15 sekunder, då är det ingen skam i att fortsätta på knä. Ner, upp. Ner, upp. Bara vi har ett bra utförande så ger det precis lika mycket. Det var övning nummer 6. Övning nummer 7. Där fällkniven i kors. Och när vi gör den så vill vi hela tiden ha en fin rotation i kroppen. Vi kommer upp med höger hand och möter vänster ben. Och sen roterar vi tillbaks och kommer diagonalt åt andra hållet. Ska jag visa. Vi ligger som ett kors kan vi tänka. Så börjar vi komma upp så. Nuddar. Så faller vi ner. Handflatan neråt nu. Så. Så att man hela tiden rör sig över på andra sidan. Upp. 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 Man tar stöd av den handen som är kvar i marken. Och lyfter upp. Hela tiden. Den här är väldigt jobbig. Men i slutet av sommaren så lovar jag att ni kommer klara 1 minut och 15 sekunder av den här också. Det var övning nummer 7. Övning nummer 8. Det är en dubbelövning. Som startar med utfall bakåt. Och avslutas med 1 minut och 15 jägarvila. Utfallen bakåt är också 1 minut och 15. Och de görs ju så här. Vikten som vanligt. Uppe, högt, stolta. Vi kliver bak med ena foten samtidigt som den andra foten är kvar fram. Typ som att vi öppnar höfterna. Och lägger vikten på det bakre benet. Viktigt här är att det får sträcka men inte göra ont. Och direkt efter vi har kört 1 minut och 15 sekunder så går vi på och sätter oss i en jägarvila. Och känner man efter någon vecka att det är för lätt, har vi med oss den här lilla godingen. Gärna håller fram högt hela tiden. Då lovar jag att det kommer börja bränna lite i buggarna. Det var årets sista övning, nummer 8. Sådär, nu har vi gått igenom årets 8 övningar som ska göras varje dag. Och vi ska hela tiden utmana oss själva att bli bättre givetvis. Vilket gör att börjar det kännas lätt, då lägger vi på lite mer tid eller lite mer vikt. Men vi glömmer heller inte att utförande och kvalitet alltid slår antal. Så att vi gör allting precis rätt och som det ska vara. Och sen i övrigt i sommar så vill vi att ni använder era marshblades, skottramper. Vi vill hela tiden uppmana till ett aktivt sommarlov. Och ha jäkligt kul så ses vi i vinter. Eller ja, i augusti. Kör hårt!